Niklas, grått kort hår och skägg, blå ögon, grå tröja, svarta träningsbyxor, rullstol. Före detta förbundskapten för landslaget i rullstolstennis. Det är inte så lätt att veta när man till exempel som jag hamnar i rullstol i livet någon gång och vet vad det finns för idrott överhuvudtaget. Den här hemsidan Paramid, den är ju helt suverän. Jag önskar att den fanns när jag letade efter en idrott för 30 år sedan. Men glad att den finns nu och jättebra sida som man verkligen kan hitta sin idrott på ett enkelt sätt. Utomhus, tennisplan, Alec. Blont, kort, rufsigt hår, vit pikétröja, skjuter iväg bollen med sitt racket. Bra taget, Emilia! Jag heter Alec och jag spelar rullstolstennis. Det bästa med rullstolstennis tycker jag är att man håller sig aktiv. Och inte bara rent fysiskt, utan man är socialt aktiv också. Man träffar nya vänner och knyter nya gemenskaper. Då får du bara försöka komma så mycket du kan underifrån och trycka den rätt upp. Bara så du får öva den liksom. Jag deltog på en Stadium Possible Camp som man kan anmäla sig till på hemsidan, Paramid till exempel. Och det var där som jag hittade det här intresset för tennisen och valde att börja på det. Jag tycker hemsidan Paramid ger ju många möjligheter. Inte bara för människor att hitta sin träning, men också hitta inspiration hos andra som redan utövar sporten. Den är precis för alla åldrar, alla typer av funktionsnedsättningar och om man vill satsa eller bara vardagsmotionera. Att vi har registrerat oss med rullstolstennisen på den här Paramid-hemsidan gör ju att vi kommer att nå ut till många fler personer runt om i Sverige som kanske inte ens vet om att det finns rullstolstennis. Jag ser fram emot och välkomna massor med nya spelare här framöver. Det första man möts av när man kommer in på hemsidan, det är en sökfunktion där man kan hitta träning i ens närhet. Man får ju välja platsen som man vill utöva sin sport, vilken typ av funktionsvariation man har och sen också vad man är intresserad av för sport. Exempelvis då om det är lagidrott eller om det är bollsporter som intresserar en. Det finns något för alla. Deltagare skjuter pilar, simmar, spelar innebandy, bowling, golf, kajak, judo. Tillbaka på tennisplanen. Emilia Almert, blont hår till axlarna, svarta träningskläder, rullstol. Jag har några kompisar som hittar sporter genom den och sen har jag också några kompisar som har startat klubbar som har lagt ut dem. Klubbarna där. För det här grejen, ni är så pass duktiga nu. Kom igen, nu kör vi. Jag tycker hemsidan Paramid är otroligt bra. Den är bra för att den hjälper andra att hitta sina sporter och förhoppningsvis innebär att fler kommer börja att utöva sina intressen. Hemsidans syfte är ju att alla ska ha möjligheten till träning helt enkelt. Para-mi.se i vitt, lila bakgrund. Med stöd från Arvsfonden, Paramid. Hitta din träning. Parasport Sverige.